Hur är det möjligt att dömas för mord när man inte ens vet att ett mord har begåtts? När det inte ens finns en kropp? Vi ska rota lite i det här, förstår du? Om du vill komma ut så trycker du på den här. Så kommer vi snabbare än du hinner blinka. Vem ljuger?